Anna Brolins oväntade beteende utsätter sig för stora skräcken. Anna Brolin har valt att utsätta sig för den stora rädslan. Anna Brolin är programledaren som vi just nu kanske främst kopplar till TV4-programmet Farmen. För nu befinner hon sig nämligen i de småländska skugarna och spelar in en helt ny säsong. På sin Instagram delar hon bilder från inspelningen och livet bakom kamerorna. Nu delar hon med sig av bilder från när hon utsätter sig själv för det som skrämmer henne. Den stora rälsan. I populära dokusåpan Farmen provar deltagare på livet som bonde. Tillsammans driver de en gård och måste tillsammans ta fram mat och fixa saker för att driva den framåt. Vi vet sedan innan att Anna Brolin är rädd för djur, något hon inte kommer undan under inspelningen av programmet. Hon har själv kallat programledaruppdraget för det mest otippade valet från hennes sida. Mina kompisar skrattar högt. Du vet, jag är djurrädd. Dessutom är jag pollenallergiker. Jag har liksom ingen erfarenhet alls av gårdsliv och fyrfota varelser, men jag har lärt mig en del på vägen, berättade hon i en intervju med tidningen Hänt. Nu delar hon bilder på när hon klappar ett av djuren på gården. KBT Sommar. I år gör Anna Brolin sin fjärde säsong av programmet. Man kan tänka sig att hon vant sig vid livet på gården efter åren som gått. Under ett inlägg på sin Instagram skriver hon om sin sommar. KBT Sommar nummer 5 och fåraherde kan segla upp som ny livsplan B. Inlägget föreställer flera bilder på när Anna klappar fåren på gråden.